En riktigt skön seger senast. Vad säger du om matchen mot Göteborg? Nej, äntligen. Gjort jättebra prestationer sen AIK hemma egentligen. Det är väl bara Värnamo borta som var lite sådär. Men gjort bra prestationer sen dess och inte fått med oss det vi förtjänat. Men nu hade vi lite mer skärpa där framme och där bak. Och då får vi till en sån 3-0-vinst. Det var ju verkligen inget snack. Kontrollerar i stort sett hela matchen. Jag tror man ett skott på mål. Vad var det som funkar så bra just den här gången? Nej, det är väl helheten att vi var lite mer noggranna överallt på plan. Och då får man med sig de här fördelarna med nahir-skott och sådana här grejer. Men samtidigt, defensiven har funkat jättebra hela året. Det är väl någon match bara här och där, men vi har släppt in näst minst mål av alla. Jag tror vi ligger två där, så defensiven har varit jättefin av oss hela året. Det är bara att fortsätta trumma på det. Ja, du stod för en briljant assist också. Nej, Nahir sa det. Han bara fick en gratis assist där. Och jag vet att de lägena ska man mest släppa bollen till Nahir och Darjan, eftersom jag vet att de kan hitta passningar eller avslut därifrån som inte många andra kan i den här serien. Så när Nahir och Darjan visar att de vill ha bollen på de ytorna, då är det bara att göra. Ni har fått lite nya lagkompisar också. Har du fått någon bild av dem? Vad det är för spelare? Ja, Pavle känner jag till sen innan. Spelar med han i Mjällby. Jättefin. Ja, typ nummer 8 spelare, lite annan typ än Darjan och Nahir, väl lite mer driver boll och stor stark. Och sen Pina har jag sett nu några träningar, jättefin vänsterfot, skicklig där också. Sen har vi Koncha där man ser att det är kvalitet, och Abdo faktiskt imponerat riktigt mycket på mig, tror han kan leverera bra. Nu är det ju ny hemmamatch, det är mot Elfsborg. Vi slog dem i semifinalen i kuppen. Vad fick du för bild av dem då? Samma bild som förra året egentligen, att slarvar man mot dem så straffar de en direkt. Det är väl laget som har mest mål på kontringar i serien, och det är rätt tydligt att det är vad de är ute efter, att sno bollen från oss i obekväma lägen. Så nej, det gäller väl bara att vara noggranna där, så ska det nog gå bra. Tror du det blir lika lågstående lag som Göteborg? Nej, tror jag inte. De försöker ju pressa rätt mycket. Men det är mest bra för oss, för kommer vi igenom den pressen så finns det mycket mer ytor än mot Göteborg, där det var rätt stängt för dem för dem direkt. Men vi är bra på att knyta upp alla försvar, så Vi får se hur de kommer hit. För egen del, hur tycker du det funkar, ditt spel? Nej, det känns jättebra. Kändes jättebra förra året också. Men i år stabiliserat. Förra året spelade vi lite mer femback. Då blir det lite, inte att man kan släppa på ansvaret defensivt, utan man har en extra back där som hjälper den. Nu i år har man varit tvungen att ta lite extra ansvar där och tränat på mycket, och Martin har hjälpt mig väldigt mycket, så känns väldigt bra i år också, och bara fortsätta tro man på. Till sist, det var över 28 000 på läktarna mitt i sommaren. Så här, berätta hur det är att spela. Det är jättemäktigt. För det var det jag var lite orolig för innan matchen. Jag tänkte att de nya spelarna kommer inte få se hur det verkligen är. För jag visste inte att det var så många sålda. Men sen hörde jag att det var 28 eller 29 som du sa. Och då fick de ju ett smakprov på hur det kan se ut. Och hoppas bara att det blir ännu mer folk nu mot Elfsborg. Lär nog vara lite tuffare motstånd också. Så vi behöver allt stöd vi kan få.